deseo. ¿Cómo estás, mami? Te quería preguntar. ¿Cómo remix si estás pa' mí? ¿Estás para los demás? Mi amor, no pares. Varje gång man är i Estetona, första gången man går ner från den här trappan, då vet man att man är hemma. Kolla på denna banan, denna utsikten. En kaffe på detta nu så är den här morgonen komplett. Yeah. Vi ska köra på bana 1 och på bana 2 idag. Så kör vi 45 minuter med Danny och 45 minuter med Manu, tror jag. Så roterar vi. Så vi kan ju börja med den här trygga zonen som vi är i idag. Ni som känner varandra och sådär. Och sen kanske vi ruckar upp lite på det allt efter så. Ett gäng till bana 1 och ett gäng till bana 2. Så börjar vi så. I go to see your suit in the defense at the moment. The right side of the left side. Turn up for the night. Real thing, she's no average girl. Too fine, oh she might. Yeah, I just wanna call on you. Money just fall on you. Another thing I won't do. Ooh yeah, yeah. I just wanna call on you. Let me do it all for you. Can nobody call on you. Dani! Vamos, vamos, vamos! Cambiamos en 10 minutos! Solen. Solen är här och sånt är. Now we are here. 16 machines and industries, and you are freezing in Sverige. In Sverige you are freezing. But it's free, so. Exakt, Sverige gratis. Om inte du behöver parkera bilen, köpa mat, andas. Men till denna resan så är vi tack hype, eller? Denna resan så är vi väldigt mycket tack hype. Häng med på nästa, vi åker i maj igen. Fan. I just wanna call on you. Money just fall on you. I just wanna call on you. I just wanna let me do it all for you. Can nobody ball on you? Ooh yeah. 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 Turn up for the night. Real thing, she's no average girl. Too fine, oh she might. Give up on the baggage girl. You got too much going on. Vår tur att äta lite frukost, dricka kaffe. Så vi kollar på Hami, skrikarna han missar. Skyll upp solen och skyll på banan. Så man kör 40 minuter, 45 här och sen 45 där. Där är det lite mer så här kontrollövningar, lite volley, lite grundslag. Här är det lite mer så här, lite, man spelar till 11. Bajada, bandeja, lite såna grejer. Så det är nice! Allt som man inte är bra på, helt enkelt. Eller som jag är bra på. Nej, du ska bli bättre på. Ja, det är därför jag är här. Hur var fullen? Riktigt bra. Ja, nice. Ja. Är det någon porträttskicken? Jag fick inte köra. Nej, jag är så besviken. Ingen sommarsmash. Jag får också. Perfekt! Tomorrow play, no? Tomorrow play. Yeah. With tomorrow. No easy. Exactly. Oh yeah, barbecue. Vamo! Vamo, vamo! Legend. Lyssna på det här. Det här är bra. Extra gött att veta att Hami står just nu i solen och bara svettas och lider. Sitter jag här och äter lite god frukost. Kämpa på Hami, kämpa! Dubbel espresso. Salut! Stökig. Thank you, man! Ja, very good! The balls! Thank you! The balls! Hoppy! The balls are all guys! Very good, very nice! Hur känns det, Ami? Fråga gubbarna. Vad säger ni, gubbar? Det är gött. Det är gött, ja. De är maskin! Säger du? Jag sa att Ami ska få smaka nu, alltså. Jag har sagt till den som vinner mot mig, ja. I cross, har jag med mig ett Falcon som jag gör bort. Den som vinner, de får börja med 5-0. De får börja med 5-0. Den är enkel. Very good, very nice! Alltså Falcon, vi snackar rakt. Very nice! Very good, very nice. Nej, en lång burk. En lång is. Vad fan heter det? En lång. Långhylsa. Långhylsa. En långhylsa. Ta bort den där. Är det Tinder mindre eller? Tona ner.
folk kan höra. Man är 27 lax för en kamera. 27 lax för en kamera. Ja. Jag vill inte veta vad din kostar, bro. Vale, vamos a hacer ahora un poquito de remate. Las bolas no están muy buenas, ¿vale? Jag har ingen överkänns då. Det är helt jävla underbart fan. Men det är halsen, du hör ju. Ja. Det, alltså det igår det blev någon bira för mycket. Det är mycket basilor på flyget också. Ja, en aning. Jag hade någon snubbe framför mig som hostar 24, alltså hela jävla resan. Ja. Så, och så hade man Hami också framför sig som snackade, så att det var ingen sömn heller för den delen. Men det är som det är. Det här skulle man ju utan tvekan kunna vänja sig vid. Ja, det är fint. Jag bokar lille. Nä? Det står ett andra plats. Humboldt. Men du, var andra plats? Andra plats. Kicken vann. Kicken första plats. Patrik och Hami vann, men... Nej, men vi var utanför. Kicken efter. Kamera. Kamera. Fråga Patrik, vi möttes en gång på Amerikan och frågade hur det gick. Hami vann den matchen. Ja. Mi gusta tocar guitarra. Mi gusta cantar el sol. Nej, jag har ju precis varit lite sjuk, så att... Lite svajig, men... Jävligt gött att vara på plats, spela lite ute, hitta touchen, hitta spanska känslan. Nu ska vi gå till poolen, livet leker. Första session är alltid svårast. Ja. Utomhuspaddel. Man måste spela helt annan paddel, det är en helt annan sport. Gubbarna är goa. De tar headset bra. Nej, lägg ner kameran nu, dricker vi sangria. Cuando no me mires a los ojos. Y aquí está. Hey, Irons svar på David Hasselhoff is here, man. Det låtsas drunkna då, man. Förra veckan var det Mohammed Bond, nu är det Mohammed Hasselhoff. Håll mig. Nu vi ska gå hem, dricka en liten kall på balkongen. Ja. Sen vi ska ut och käka middag. Och du följer med. Muy bien. Muy bien. Nu åker vi ner till byn och kaos. Nu är det så kul för nu är han med lite trött. Uh-huh. Så nu är han inte riktigt på det här. Nu är han inte på. Så det ska bli kul att se hur han blir nu. Nu är han väldigt, väldigt sömnig. Han behöver lite egen tid. Du skulle behöva lite egen tid nu, eller hur? Får ligga och chilla lite. Han har fått bra med färg faktiskt. Ja, jävlar det tar fan. Vad kul att det är här. Jag har något som inte du har. Har du inte en bandage här, Valle? Vamo, va. Som ni vet så vann jag amerikanon idag. Jag skulle vilja tacka min mamma och pappa. Boys, jag och Pepe vill passa på att tacka. Skåla för den här resan. Man är lite så, kommer det vara gött gäng, kommer det vara liksom bråkigt, men hittills... Det är okej. Ni är okej, ja. Nej, men ett gäng maskiner och industrier på riktigt. Hittills har det varit eld. Jag hoppas det fortfarande imorgon är eld. Tack för att ni har åkt med. Och hoppas vi har det underbart tre dagar till. Tack för att ni är här. Tack för att ni är här, gubbar. Vamos, Så har vi det gött, du. Nu är det bra, du. Nu går vi in. Alla har inte fått mat än, måste vänta. Förutom allt. Vadå? Sa du? Vi är faktiskt fler än sju, så det är okej. Du, ta dina sådana låtsas... Jag tror han är med drottningen och kungen. Vad leker du?
Hami Bernadotte. Alla är jag ber dig filma det här. Ja, precis. Det är ju minst i år. Nu är jag själv. Han har inga byxor skydda, så det är lugnt. Han har gjort dem. En grej som är positiv med PP är att tar man samma sak som PP så blir man alltid nöjd. Jag har aldrig blivit missnöjd. Jag tar alltid det han tar. Alltid bra. Det här kan han. Det är inte mycket han kan. På padelbanan, men det här kan han. Nej, men sånt här. Vi sparkar hans låt, stackar! Ett, två, tre. Hyper! Det här ska jag bli mat i magen, portresen är klar. Jag har bokat Uber. Hem, ta en kall på terrassen och sen ladda in för paddel imorgon bitti. Så jävla trevlig middag. Nu ska vi in och chilla lite i lägenheten. Och faktiskt har jag en liten surprise till grabbarna. Häng med och kolla. Samsung har ju släppt en ny, liten, supersmidig projektor som jag har fått. Och nu ska jag testa den. Så här stor är den. Det är allt man behöver. Portabel projektor. Kan ta upp till 100 tum. Nu ska vi testa den här. Man ska använda den inomhus. Vi har en liten terrass med tak. Så jag tänker att jag ska testa den där. Men den är för inomhusbruk. Fjärrkontroll. Projektor. Och laddare. Nu ska vi se hur smidig den är. Häng med. Så jävla smidig alltså. Hoppas den funkar lika smidigt som jag tror. Jag tänker att det hade varit nice att kunna kolla på bio on the go. För jag är ju mycket ute och reser. Det här är det mest satisfying av allt. Det är lika gött varje gång. Okej, nu testar vi den här bad boyen. Se hur enkelt det är. Oh. Om det är en skev väg eller en ojämn väg eller någonting så anpassar sig skärmen. Kolla. Skulle du kunna dämpa det lite? Jag tänkte kolla lite bio här ute nu. Okej, de överträffade faktiskt mina förväntningar. Det var supersmidigt att packa upp. Jättelätt att koppla in. Hur smidigt som helst. Och det som är gött är att projektorn i sig har en inbyggd högtalare. Så allt man behöver egentligen är att koppla in den. Var inomhus. Och sen kan du kolla på 100 tum. Vart tusan du än är. Tack snälla Samsung. Det här är livet alltså. Ja, jag sa det innan till Patrik. Det kommer bli kanonvärde idag. De har lovat det. Eller vad säger du? Men man blickar ut på havet här, det ser bra ut där. Det var fint i morse. 84 sekundmeter. Disa till. Jag går ner på supermarknaden och jag. Ska ta min pilsner jag nu då. Hami sover ju, för att han är ju så morgontrött. Så nu innan man ska gå så är det så viktigt att man liksom... Kolla så att spaden funkar. Gracias, cerveza, la cuenta, No cuenta, por favor, cuenta. Dos cervezas. Vad är det, cuenta? Men du vet, nota. Sånt frågar vi inte äta. Jo. Du röstar bättre idag alltså. Ja, fan. Så då kanske man kan kicka ut någonting om det har med rösten att göra eller inte. Man måste snusa också. Det är jätteviktigt när man spelar. Jo. Annars blir man helt skakig. Jag gillar inte det. Jag är så jävla ont.